Hur kan du prata om din helg? Hej och varmt välkommen till vår lilla svensk podcast. Hej kära lyssnare, kul att du är med igen. Vi är glada att prata tillsammans igen idag. Ja, verkligen. Det är alltid roligt. Kanske presenterar vi oss lite mer personligt för nya lyssnare. Gärna, börja du Erik. Okej, jag är 32 år. Gillar vandring, foto och gott kaffe. Mums, kaffe, är också min hemliga kärlek. Och hur tillbringar du annars din fritid, Lina? Jag läser gärna fantasyböcker och spelar piano när jag har tid. Det låter avslappnat. Ja, musik lugnar mig efter en lång skoldag. Perfekt. Då går vi till dagens ämne. Precis, idag vill vi prata om helgen. Ett toppenämne. Alla elever kan prata om det. Rätt, alla har en helg, kort eller lång. Vi visar hur du gör enkla meningar om det. Och vi delar egna upplevelser, så allt känns levande. Innan vi börjar, Lina. Hur var din senaste helg? Min helg var lugn men väldigt fin. Berätta mer, tack. Fredag kväll beställde jag bara pizza och såg en serie. Det låter som den perfekta starten på ledigheten. Ja, jag var trött och behövde inget stort. Förstår jag. Det var liknande för mig. Vad gjorde du, Erik? Efter jobbet tog jag en kort promenad och lagade mat. Vad lagade du gott? En snabb grönsaksgryta. Väldigt enkel, men nyttig. Låter gott, det måste jag prova. Gärna, jag skickar receptet senare. Tack, det vore super. Så, vi har redan börjat avslappnat. Precis, och du märker att vi använder enkla meningar. Du kan upprepa mycket direkt. Lyssna gärna 2 gånger för att öva allt. Bra idé. Okej, tillbaka till upplägget. Vi börjar med fredag kväll, sedan lördag, sedan söndag. Däremellan ger vi frågor och nyttiga ord till dig. Vi vill att du tänker aktivt. Just det. Föreställ dig att du pratar med vänner. Eller att du frågar kollegor på måndag morgon. Det händer i Sverige ofta vid kaffemaskinen. Sant, småprat om helgen förenar. Och det är lätt, för ämnet är personligt. Okej. Jag tror lyssnarna är redo. Då sätter vi igång. Det var vår lilla presentation och uppvärmning. I nästa del pratar vi detaljerat om fredag kväll. Stanna kvar, det blir praktiskt och roligt. Jag ser redan fram emot det. Jag också. Erik, har du ett kort tips för nybörjare innan vi går vidare? Ja, lyssna aktivt och upprepa högt vad vi säger. Det hjälper talet och uttalet. Du kan också pausa och skapa egna exempel. Kanske säger du högt vad du åt i söndags. Precis, eller vilken film du såg på fredag. Erik, minns du ditt första samtal om helgen på svenska? Ja, det var på universitetet med en utbytesstudent från Spanien. Var det lätt eller svårt? Jag gjorde många fel, men vi skrattade och det hjälpte mig. Det visar att fel är normala och inget att frukta. Absolut, viktigt är att fortsätta prata och ha kul. Jag tror lyssnarna finner det lugnande. Skriv gärna er roligaste felhistoria till oss, det vore fint. Ja, vi läser sådana historier mycket gärna. Okej, nu räcker det med försnack. Sant, låt oss dyka in i fredag kväll. Jag är redo. Jag med. Kort notis, vi använder sällan preteritum utan perfekt. Ja, perfekt är mycket vanligare i vardagen. Till exempel, jag har ätit, jag har åkt, jag har sovit. Bra, kom ihåg den strukturen, vi repeterar den ofta. Slut på jobbet och första planer. Välkommen tillbaka till del 2, vår fredagskväll. Ja, nu pratar vi om stunden efter jobbet. Precis, vi känner alla känslan när klockan visar 5. Då vill man bara säga, nu är jag klar för idag. Kanske hör några lyssnare detta uttryck för första gången.
Klar för idag betyder jobbet är slut. Du kan koppla av. Rätt. Och alla har egna ritualer när de kommer hem. Erik, när slutade du jobbet i fredags? Jag stängde datorn 5:30. Och vad gjorde du först? Jag tog ett djupt andetag, tog på jackan och lämnade kontoret. Låter bra. En liten stund bara för dig. Ja, sedan gick jag till tunnelbanan. Var det fullt? Tyvärr, ja. Många vill hem samtidigt. Det känner jag igen. Spårvagnen i Göteborg är också full på fredagar. När brukar du sluta, Lina? Oftast klockan 16:30. Lite tidigare. Härligt. Men jag behöver 20 minuter hem med bussen. Och vad gör du när du kommer fram? Först tar jag på mjuka kläder. Ja. Mjukisbyxor är ett måste. Sedan dricker jag ett glas vatten och andas ut. Våra elever kan använda dessa meningar direkt. Sant. Låt oss ge några exempelmeningar. Jag slutade 17:00. Efter jobbet åkte jag hem. Hemma tog jag först en dusch. Sedan beställde jag pizza. Hur vore det med en fråga, Lina? Gärna, jag frågar. När kom du hem igår? Bra fråga. Jag kom runt 7. Kära lyssnare, ställ denna fråga till en partner. Eller skriv svaret i din lärdagbok. Erik, planerar du fredagskvällen eller bestämmer du spontant? Jag planerar grovt, men detaljerna kommer spontant. Ge ett exempel. Förra fredagen ville jag laga mat. Då ringde en vän. Vi gick plötsligt till ett nytt hamburgerställe. Det låter gott. Det var det. Vegoburgaren var fantastisk. Jag bestämmer ofta spontant vilken serie jag ser. Vilken serie var det i fredags? Jag såg första avsnittet av Lupin. Fransk spänning. Väldigt coolt. Tack, jag gillar språket och historien. Kära lyssnare, öva nu. Vad gjorde du efter jobbet? Pausa podden kort och svara högt. Just det, prata verkligen högt. Det hjälper. Okej, vidare Erik. Tränade du på fredag? Nej, jag var för trött. Jag stretchade bara. Förstår. Jag heller inte. Bara soffa och te. Ibland är vila den bästa aktiviteten. Precis. Tips 1. Lyssna på kroppen. Tips 2. Planera inte för mycket. Lämna plats för överraskningar. Och tips 3. Använd enkla meningar när du berättar. Till exempel, jag kom hem 8:00. Eller, jag lagade pasta och såg en film. Mycket bra. Det förstår också A2-elever. Ska vi göra en liten rolllek? Ja, jag ställer frågan. Du svarar. När jobbade du igår? Jag jobbade till 5. Och vad gjorde du sedan? Jag ringde min bror och vi chattade. Perfekt. Där ser du fråga och svar. Du kan nu vara person A eller B och öva. Kanske i svenska kursen eller med en vän. Om ingen finns, prata med dig själv. Jag gör det ofta i bilen. Det hjälper verkligen. Erik, handlade du något på fredag? Ja, jag behövde bröd och mjölk. Hörde du satsen, kära elever? Jag behövde bröd och mjölk. Det är preteritum, för verbet behöva används ofta så. Men du kan också säga, jag har behövt bröd och mjölk. Båda formerna fungerar bra. Avslutningsvis ett miniquiz. Fråga 1. När slutade du jobbet igår? Fråga 2. Vad gjorde du direkt efteråt? Svara högt. Vi väntar kort. Super! Vi hoppas du sa svaren. Om inte, ingen fara, prova igen. Därmed är vår fredagskväll del slut. I nästa kapitel handlar det om lördagen. Stanna kvar. Lördag. Aktiviteter och upplevelser. Välkommen tillbaka. Nu kommer lördagen, favoritdag för många. Ja, äntligen sovmorgon och många möjligheter till äventyr. Lina, stiger du upp tidigt eller sent på lördag? Oftast går jag upp 8:00, det är sent för mig.
Jag sover gärna längre, ibland till 9 eller halv 10. Vad är din första lördagsrutin? Jag brygger färskt kaffe, öppnar fönstret och lyssnar på stilla musik. Låter mysigt. Jag sträcker mig först, dricker vatten och läser nyheter. Många elever frågar hur man pratar om sådana vanor. Exempel. Jag har sovit länge, sedan har jag ätit frukost. Eller, jag gick upp tidigt och gick till marknaden. Bra idé, torg är livliga på lördagar. Förra lördagen var jag verkligen på bondens marknad. Vad köpte du där? Färska grönsaker, jordgubbar och en bit ost. Gott, lagade du mat senare? Ja, jag gjorde en färgglad ratatouille. Gillar du att laga mat på lördag? Ja, det slappnar av mig. Och du, lagar du? Ibland, men ofta joggar jag innan jag lagar. Hur långt springer du? Cirka 5 kilometer, långsamt, bara för nöje. Det kanske motiverar våra lyssnare. Ja, sport är bra för språket, man tänker klarare. Sant, efteråt är det lättare att lära ord. Vilka andra aktiviteter gillar du på lördag? Jag fotograferar gärna i stan. Förra lördagen var jag i parken. Tog du bra bilder? Ja, blommorna blommade, ljuset var perfekt. Fint! Jag var och shoppade, staden var full. Hittade du något speciellt? Ja, en ny klänning på sommarrean. Grattis! Var den dyr? Nej, den var nedsatt, bara 200 kronor. Topperfynd. Våra elever kan notera ordet rabatt. Just det, rabatt betyder prisavdrag. Frågar vi lyssnarna, vad köpte ni förra lördagen? Svara gärna högt eller skriv det ned. Jag var också en stund på gymmet. Verkligen. Vilka övningar gjorde du? Jag har lyft vikter och sprungit på löpbandet. Coolt, jag skulle vara för trött efter jogg. Jag fick träningsvärk, men det var värt det. Lördag är också städda för många familjer. Ja, hushållsarbete får man inte glömma. Jag har städat badrummet och dammsugit. Jag torkade bara köket, resten väntar. Ibland räcker ett rum, huvudsaken det blir rent. Precis. Senare träffar många vänner. Stämmer, vad gjorde du på kvällen? Jag träffade 2 vänner och vi spelade brädspel. Vilket spel? Carcassonne, känner du det? Ja, det är kul. Jag läste bara på kvällen. Vilken bok? En fantasyroman, titel Den mörka stigen. Intressant. Läste du länge? Till 11, sedan var jag trött. Jag kom i säng först vid 12. Nu ger vi några nyttiga frågor. Vad gjorde du lördag morgon? Gick du ut på lördagen? Tränade du? Träffade du vänner? Och nu möjliga svar. Jag gick på bio. Jag bakade en kaka. Jag besökte mina föräldrar. Jag latade mig hela dagen. Viktigt är perfekt. Jag har besökt, jag har gått. Ni ser, vi använder nästan alltid hjälpverbet har. Just det, jag har sprungit, jag har läst. Liten övning. Bilda 3 meningar om din lördag. Tryck paus nu och tala högt. Välkommen tillbaka. Hoppas det gick bra. Gör ni fel, fortsätt ändå. Perfekt behövs inte. Lina, pratar vi snabbt om utflykter? Gärna. Förra månaden åkte jag till havet en lördag. Berätta mer. Låter spännande. Jag åkte tidigt, 3 timmar i bil. Var trafiken svår? Nej, allt var fritt. På stranden samlade jag snäckor. Badade du också? Ja, vattnet var kallt men uppfriskande. Sådana berättelser gör språket levande. Kära lyssnare, dela era utflyktsberättelser. Skriv dem eller berätta för en språkpartner. En fråga till slut. Planerar ni lördagen eller bestämmer ni spontant? Tänk kort och svara nu högt. Bra, vi hör er inte men tror på er. Jag tycker vi har täckt lördagen bra. Ja, från torg till strand var allt med.
I nästa kapitel ser vi på söndagen, vilodagen. Stanna kvar, snart fortsätter vi. Söndag, vila och förberedelse. God morgon till nästa del. Nu har vi kommit till söndagen. Ja, den kända vilodagen här i Sverige. Många butiker är stängda, gatorna är lugna. Det hjälper en att verkligen koppla av. Hur ser din typiska söndag ut, Lina? Jag går upp lite senare, runt klockan 9. Äter du frukost direkt? Nej, först gör jag yoga i vardagsrummet, bara 20 minuter för att vakna. Låter väldigt hälsosamt. Sen blir det en stor frukost med äggröra, frukt och te. Jag äter också gärna lång frukost på söndag, ibland croissant och sylt. Mums, det doftar säkert fantastiskt. Ja, lukten ger gott humör. Sen ringer jag ofta mina föräldrar. Familjetid är viktigt. Jag träffar ibland mina föräldrar till lunch. Lagar ni mat tillsammans? Ja, vi lagar enkla rätter, till exempel potatissoppa. Låter mysigt. Hemma hos mig blir det ofta söndagsstek när jag är där. För många lyssnare är det kanske nytt. Vissa svenska familjer äter varm lunch på söndag. Precis. På söndag har man tid för det. Efter maten går jag gärna en promenad. Det gör jag också, oftast i parken eller vid älven. Den friska luften hjälper att rensa huvudet. Absolut. Kära lyssnare, öva meningen. Jag har gått en promenad på söndag. Eller, jag har gjort en lång promenad på söndag. Det ger variation i dina berättelser. Vissa går också i gudstjänst eller besöker kyrkan. Sant. För många är det rutin. Andra gör sina hobbyn, måla, läsa, lyssna på musik. Jag spelar ibland gitarr och sjunger tyst för mig själv. Det visste jag inte, Erik. Ja, det är min lilla hemlighet. Kanske spelar du något för oss någon gång. Vem vet? Kanske i ett specialavsnitt. Söndag är också förberedelsedag för nya veckan. Just det, jag skriver gärna en att göra-lista för måndag. Jag planerar mina lektioner och köper mat för veckan. Att handla går då bara på bensinmacken eller på stationen, eller hur? Ja, många stora butiker är stängda. Det behöver våra lyssnare veta. Därför handlar man ofta redan på lördagen. Bra tips. På lördag kväll är butikerna väldigt fulla. Planering sparar stress. Vad gör du söndag kväll? Jag lägger fram kläder för måndag och lagar en lätt middag. Jag också. Sen kanske jag ser en film. Vilken såg du förra söndagen? Jag såg Forrest Gump, en klassiker. Jag älskar musiken i den filmen. Ja, väldigt fin. Sedan går jag tidigt i säng, runt 10. Jag läser oftast några sidor och somnar sedan. Kära lyssnare, fundera nu. Hur ser din söndag ut? Låt oss tillsammans göra 3 styrfrågor. Första. Vad gjorde du söndag morgon? Andra. Med vem tillbringade du tid? Tredje. Hur förberedde du dig för nya veckan? Stoppa kort, svara högt eller skriv ned. Välkommen tillbaka! Bra jobbat! Erik, några elever frågar efter typiska söndagsord. Vi samlar några. Promenaden, lunchen, tidningen, lugnet. Också viktiga, sova ut, slappna av, planera, ringa. Skriv orden och gör korta meningar. Till exempel, jag har sovit länge på söndag. Eller, jag har ringt mina morföräldrar. Erik, minns du en speciell söndag från barndomen? Ja, när jag var 10 åkte vi pulka på vintern. Åh, snö och kälke! Härligt! Vi åkte hela dagen ner för backen, sedan blev det varm choklad. Det låter varmt och glatt. Sådana minnen ger söndagen extra magi. Jag minns söndagar med familjebrädspel. Vilket spel spelade ni? Ofta Fia med knuff,
Det känner många. Klassiker. Man kan bli arg och skratta. Precis, det hör till. Kära lyssnare, kanske har ni också traditioner. Dela dem gärna med era språkvänner, det motiverar. Ett tips om tider. Vi använder åter perfekt. Till exempel, jag har bakat, jag har sprungit, jag har läst. Rörelse och vila växlar. Det märker ni. Erik, tycker du söndag alltid ska vara arbetsfri? Jag tycker ja. En vilodag gör själen gott. Jag håller med. En lugn dag ger ny kraft. Och den ger plats för familj och vänner. Eller för sig själv om man behöver egen tid. Viktigt, båda är okej. Lyssna bara på din känsla. Därmed närmar vi oss slutet av söndagskapitlet. Ja, vi har pratat mycket om vila och planering. I nästa kapitel visar vi hur du frågar om helgen och reagerar. Stanna alltså kvar. Jag ser redan fram emot det. Jag med. Vi hörs snart. Frågor och reaktioner. Välkommen tillbaka. Nu övar vi att ställa frågor om helgen. Ja, småprat börjar ofta med en enkel fråga. Till exempel, hur var din helg? Eller lite mer exakt, vad gjorde du på lördag? Vi spelar igenom det kort, okej? Gärna, jag frågar först. Erik, hur var din helg? Den var väldigt fin, tack. Jag var vid sjön och läste. Låter härligt. Var vattnet varmt? Inte riktigt, men solen var stark. Ah, jag förstår. Reaktion är viktigt, kära lyssnare. Använd små ord som oj, verkligen, super. Eller säg, det låter spännande. Eller, oh, intressant. Nu ställer jag en noggrannare fråga. När gick du upp på söndag? Jag steg upp 8:00. Tidigt för en söndag. Ja, jag ville utnyttja dagen. Här ser ni, jag reagerade överraskat. Det gör samtalet levande. Rätt. Nu frågar jag dig, Lina. Tränade du på lördag? Ja, jag joggade 5 kilometer. Wow, respekt! Sprang du fort? Nej, ganska lugnt, men det kändes bra. Jag svarar igen med respekt och en följdfråga, så flyter samtalet vidare. En nyttig fras är också, verkligen, berätta mer. Det visar äkta intresse. Låt oss prova. Lina, du bakade pizza, eller hur? Ja, på fredag kväll. Verkligen. Berätta mer. Jag gjorde en tunn deg och lade på mycket grönsaker, sedan mozzarella. Gott. Använder du ett recept? Nej, jag improviserade. Superidé. Kära lyssnare, kom ihåg följdfrågor som: med vem? När? Var? Dessa V-frågor öppnar samtalet. Här är en lista med enkla reaktioner. Första, oj. Andra, oh, cool. Tredje, det tror jag. Fjärde. Klart. Femte. Hur var det? Öva dem högt, kanske just nu. Tryck paus, prata, kom tillbaka. Välkommen tillbaka. Nu ett kort rollspel. Jag är person A, du person B. Nu kör vi. Hej Lina, hur var din helg? Den var lugn. Jag läste mycket. Oh, vad läste du? En deckare av Camilla Läckberg. Intressant. Var den spännande? Ja, jag kunde inte sluta. Låter toppen. Rekommenderar du boken? Absolut. Tack. Så slutar en kort, naturlig dialog. Nu är det er tur. Bilda liknande samtal i par. Om du är ensam, ta båda rollerna. Viktigt är att tala högt och reagera. Ett annat tips. Spegla. Om någon säger "jag har badat", svara "du har badat". Kul! Så visar du att du lyssnar rätt. Ett exempel till med liten invändning. Gärna, jag börjar. Jag såg serier i 5 timmar på lördag. Oj då, 5 timmar? Det vore för långt för mig.
Sant, det var kanske lite mycket. Men om det gör dig avslappnad, varför inte? Tack för förståelsen. Här ser ni, man kan artigt ha annan åsikt. Säg bara jag tycker eller för mig. Till exempel, för mig är det för långt, men jag förstår dig. Väldigt vänligt och respektfullt. Som avslutning här 3 mini-uppgifter. Uppgift 1. Fråga en vän hur helgen var. Uppgift 2. Reagera med minst 2 korta utrop. Uppgift 3. Ställ en följdfråga med när eller varför. Testa det redan idag. Vi ser fram emot era rapporter. Skriv dem gärna ned eller prata om dem. I nästa del sammanfattar vi allt och ger en liten övning. Stanna alltså kvar. Vi hörs snart. Kort sammanfattning och övning. Så Erik, vi har nu pratat mycket om helgen. Sant, fredagskväll, lördagsäventyr och den lugna söndagen. Jag tycker det är dags för en liten sammanfattning. Bra idé. Låt oss snabbt repetera de viktigaste punkterna. För det första, använd perfekt när ni pratar om helgen. Till exempel, jag har ätit pizza eller jag har simmat. För det andra, ställ öppna frågeord så fortsätter samtalet. Som till exempel, vad har du gjort? Med vem var du ute? För det tredje, reagera aktivt med små ord som oj, åh ja, toppen. Det gör småpratet levande och vänligt. För det fjärde, berätta personliga detaljer, det skapar närhet. Och glöm inte, fel är okej. Huvudsaken är att ni pratar. Mycket bra. Nu en miniövning för våra lyssnare. Ja, ni kan vara med direkt. Uppgift, beskriv er senaste helg i exakt 3 meningar. Mening 1 om fredag. Mening 2 om lördag. Mening 3 om söndag. Till exempel, jag har sett en film i fredags. I lördags har jag vandrat. I söndags har jag sovit länge. Nu är det er tur. Tryck paus, tala högt eller skriv meningarna. Välkommen tillbaka. Vi hoppas att ni har gjort 3 fina meningar. Om ni vill, lägg till en detalj i varje mening. Exempel. Jag har sett en rolig film i fredags. Den hette Coco. Eller, i lördags har jag vandrat med min syster. Det var soligt. Så blir meningarna mer levande. Ett tips till. Läs meningarna högt. Lyssna på uttalet. Kanske spelar ni in er själva och lyssnar. Det hjälper mycket i lärandet. Erik, ska vi göra ett kort exempel tillsammans? Gärna. I fredags har jag lagat pasta och lyssnat på musik. I lördags åkte jag till havet och badade. I söndags har jag besökt mina morföräldrar och ätit kaka. Perfekt. 3 tydliga meningar. Kära lyssnare, prova en gång till Ju oftare ni övar, desto mer flyt får ni. och dela era 3 meningar med en studiekamrat. Eller skriv dem på små kort och läs dem senare. Så stärker ni ordförråd och grammatik. Vi har nu samlat de viktigaste lärpunkterna. I nästa kapitel så ser vi hur ni kan skriva ned er helg. En inlärningsdagbok kan vara mycket så hjälpsam. Stanna kvar, vi fortsätter snart. Jag ser redan fram emot det. Helgdagboken. Välkommen tillbaka, kära vänner. Nu handlar det om att skriva. Precis. Vi visar hur du skriver om helgen i en lärdagbok. En dagbok hjälper dig att repetera ord och träna grammatik. Och du ser din utveckling vecka för vecka. Lina, hur ofta skriver du dagbok? Jag skriver varje söndag kväll 3-5 meningar. Låter lagom, inte för långt. Ja, då blir det en liten rutin. Vad kan man skriva in? Först de viktigaste handlingarna.
Jag har lagat mat. Jag har sprungit. För det andra känslor. Jag var glad, trött, överraskad. För det tredje planer. Nästa vecka vill jag läsa mer. Bra struktur. Vi gör direkt ett exempel. Gärna. Jag börjar med min fredag. Fredag. Jag har beställt pizza efter jobbet. Jag var trött men glad. Lördag. Jag gick till torget och köpte färsk frukt. Vädret var soligt. Söndag. Jag har sovit länge och gjort yoga. Sedan skrev jag en att göra-lista. 3 dagar, 3 meningar. Snabbt och tydligt. Kära lyssnare, märk mönstret. Tidsord, perfekt verb, detalj. Till exempel, söndag förmiddag har jag besökt mina föräldrar eftersom de fyllde år. Här ser du även eftersom. Det kan du lägga in senare. Men för A2 räcker ofta en enkel bisats eller ingen alls. Rätt, håll det enkelt. Huvudsaken är att du skriver. Vilka fel gör elever ofta? Många glömmer supinum. De skriver jag har gå istället för jag har gått. Eller de blandar tider. Igår går jag och handlar. Tips, skriv datum först. Kontrollera sedan verbformen. Och använd en checklista. Har plus supinum i perfekt. Skriver du på papper eller digitalt, Erik? Jag skriver för hand. Det fäster orden bättre. Jag använder ibland mobilen när jag är på väg. Båda funkar. Viktigt är regelbundenhet. Sätt en fast tid, till exempel söndag klockan 20. Ställ alarm om du ofta glömmer. Nu en liten övning för er. Ta en penna eller öppna en anteckningsapp. Skriv 3 nyckelord för fredag, 3 för lördag, 3 för söndag. Pausa podden kort. Samla orden. Välkommen tillbaka. Av nyckelorden gör du nu hela meningar. Exempel. Nyckelord bio. Mening. Jag gick på bio på lördag. Nyckelord mormor. Mening. Jag har besökt mormor och ätit kaka. Mycket bra. Gör detta varje vecka så växer dina texter. Erik, läser vi våra 3 dagar igen som ett litet block? Gärna. Jag börjar med fredag. Fredag. Jag har lagat pasta efter jobbet och lyssnat på musik. Lördag. Jag sprang 5 kilometer och köpte en klänning. Söndag. Jag har sovit länge och planerat nästa vecka. Det var vår minidagbok. Kära lyssnare, jämför era meningar med den. Men kopiera inte. Skriv äkta om vad du verkligen upplevt. Kanske använder du färger för olika dagar. Eller små teckningar som minne. Väldigt kreativt. Viktigast är att du fortsätter. I nästa kapitel talar vi om typiska fel och hur du rättar dem. Det blir spännande. Stanna kvar. Vi hörs snart. Vanliga misstag och smarta lösningar. Kul att ni fortfarande lyssnar. Nu handlar det om vanliga misstag när man berättar om helgen. Precis. Vi hör de här felen varje dag på lektionerna. Misstag 1. Du glömmer hjälpverbet har i perfekt. Exempel. Många säger jag gått. Rätt är jag har gått. Kom ihåg, perfekt behöver alltid har före supinum. Enkel ramsa. Jag har gått. Jag har skrattat. Misstag 2. Meningen saknar tidsangivelse. Utan när blir meningen ofta oklar. Istället för jag har köpt, säg. I lördags har jag köpt. En liten tidsangivelse gör meningen mycket tydligare. Misstag 3. Pressa in allt i en mening. Långa meningar är svåra för lyssnare. Våra rekommendation. Hellre 2 korta meningar. Till exempel, jag gick på bio. Sedan har jag ätit pizza. Perfekt. Misstag 4.
Ingen reaktion i samtalet. Partnern berättar och du är tyst. Små ord hjälper. Verkligen? Kul. Aha. Övade nu kort med oss. Jag säger en mening, ni reagerar högt. Igår vandrade jag i 3 timmar. Nu ni. Säg wow eller verkligen. Mycket bra, vi hörde det, tror jag. Misstag 5. Fel ordföljd i perfekt. Vissa säger, jag har på lördag till stan gått. Rätt är, i lördags har jag gått till stan. Plats 2 måste alltid ha det böjda verbet. Alltså, i lördags har jag, inte i lördags jag har. Misstag 6. För många nya ord på en gång. Använd hellre kända ord, prata flytande. Lägg till nytt ordförråd långsamt. Misstag 7. Rädsla för fel. Det är nästan det största misstaget. Våga prata på, korrigering kommer senare. Precis. Nu ett litet rättspel. Jag läser en fel mening, du rättar den. Nu kör vi. Jag har på söndag vaknat sent. Rätt är, jag har vaknat sent på söndag. Mycket bra. Nästa mening, jag har spelat fotboll. Korrigering. Jag har spelat fotboll. Toppen, kära lyssnare, var med och rätta högt. Ännu 2 meningar för er. Första mening, lördag har jag lagat pizza. Tänk kort. Rätta. Lösning, på lördagen har jag lagat eller bakat pizza. Andra mening. Jag har på fredag sett filmen Super. Rätt är, jag har sett en superbra film i fredags. Mycket bra. Låt oss samla några tips för att kontrollera fel. Tips 1. Läs meningen högt, hör om den låter bra. Tips 2. Markera hjälpverb och supinum. Stämmer de? Tips 3. Har du en tidsangivelse? Tips 4. Behöver meningen kanske 2 meningar? Tips 5. Lägg till en reaktion om du är i dialog. Det låter kanske mycket, men övning gör det lätt. Sätt ett realistiskt mål, ett fel mindre varje vecka. Jag tycker det är motiverande. Jag också. Erik, har du som lärare hört roliga fel? Jag undervisar visserligen inte, men jag minns en kompis. Berätta. Han sa en gång, jag är igår druckit öl. Vi skrattade, men han minns rätt verb direkt. Humor hjälper att minnas fel utan skam. Kära lyssnare, skratta åt era fel. Det gör lärandet lätt. Till slut i kapitlet, en miniutmaning. Skriv 3 felaktiga meningar om helgen. Rätta dem sedan. Så lär ni er att hitta och laga fel. Tryck paus, gör det nu. Välkommen tillbaka, vi hoppas att ni hade kul. I nästa kapitel ser vi hur du pratar med vänner på svenska om framtida planer. Stanna kvar, vi hörs snart. Framåtblick, göra planer. Välkommen till näst sista delen. Nu pratar vi om nästa helg. Ja, framtidsplaner är ett bra ämne för småprat. På svenska använder vi ofta ska eller presens. Presens är enklast. Imorgon går jag på bio. Eller, på lördag ska jag träffa mina vänner. Erik, har du redan planerat något? Lite grann. Fredag kväll ska jag troligen laga mat. Vad vill du laga? Jag tänker på thai curry. Det är snabbt och gott. Låter bra. Och på lördag? På lördag planerar jag en liten cykeltur till Mälaren. Hur långt är det? Cirka 20 kilometer tur och retur. Wow, sportigt. Är du förberedd? Imorgon pumpar jag däcken och packar vatten. Mycket klokt. Kära lyssnare, lyssna på tydliga verb. Jag planerar, jag ska. Lina, vad ska du göra? Jag har ingen fast plan, men jag vill gå till utomhusbadet. Blir vädret bra?
Prognosen lovar sol och 28 grader. Perfekt för ett dopp. Har du sällskap? Ja, en kollega kanske följer med. Kanske. Säg då, hon kanske följer med. Sant, tack för förtydligandet. Ni kan nu öva, jag ska kanske... Eller, jag vill gärna... Ett till exempel. På söndag ska jag sova länge. Eller, söndag träffar jag min familj. Vi visar igen en minidialog. Jag frågar dig som en kollega på onsdag. Hej Erik, har du planer för helgen? Ja, jag ska besöka en utställning. Coolt. Vilken utställning? Fotografi på Stadsmuseet. Låter spännande! Ha det så kul! Tack. Och du? Jag ska bjuda mina föräldrar på grill. Gott. Jag älskar grillade grönsaker. Du är också välkommen om du vill. Åh, så snällt. Jag hör av mig. Så slutar ett trevligt framtidssnack. Nu några viktiga ord för planering. Planera, tänka, hoppas, kanske, säker, troligen. Sätt dem i korta meningar. Exempel. Jag tänker gå på teater. Eller? Troligen stannar jag hemma. Vi ger er en ny övning. Uppgift. Gör 2 meningar om fasta planer och en om idé. Exempel. På lördag besöker jag min faster. På söndag ska jag jogga. Kanske köper jag nya skor. Tryck paus, skapa era meningar, tala högt. Välkommen tillbaka. Bra jobbat. Nu talar vi kort om frågetyper för planer. Vad gör du på fredag? Låter avslappnat. Ska du jobba i helgen? Lite formellare. Har du lust att följa med? Väldigt inbjudande. Kära lyssnare, prova dessa frågor i vardagen. Ett litet tips. Använd kanske om du inte är säker. Till exempel, kanske går vi på café? Så låter ni artiga och öppna. Man kan också säga, jag är inte helt säker. Det visar ärlighet. Lina, har du redan bokat biobiljetter? Inte än. Jag väntar till torsdag. Säg då, jag ska köpa biljetterna på torsdag. Bra råd, så använder jag futurum eller presens tydligt. Avslutningsvis 3 satsmönster. 1. På fredag gör jag. 2. Lördag ska jag. 3. Söndag vill jag. Skriv dem nu med egna ord. Då är ni redo för varje måndagssnack. I nästa och sista del sammanfattar vi och säger hej då. Stanna kvar, det är värt tiden. Gemensamt avslut och blick framåt. Så, Lina, jag tror vi har gett många tips. Ja, jag tycker också att vi har rest genom hela helgen. Från fredagspizza till söndagsplanering och framtidsplaner. Precis, jag tror det är ett bra läge att knyta ihop allt. Sant. Vill du kanske sammanfatta allt kort? Gärna. Jag försöker i några få meningar. Vi har visat hur du på svenska pratar enkelt om din helg. Först kom fredagskvällen med ordet klar för idag. Vi förklarade hur du gör enkla perfektmeningar. Till exempel, jag har ätit, jag har åkt. Sedan upptäckte vi lördagen, marknad, sport, matlagning, utflykter. Du lärde dig att ställa passande frågor och reagera levande. På söndagen stod vila i fokus. Vi talade om familj, promenader och planering. Efter det visade vi hur du ställer frågor och reagerar med små utrop. I dagboksdelen såg du hur man skriver 3 tydliga meningar om helgen. Vi rättade vanliga fel, har eller är, ordföljd, saknad tid. Till sist lärde vi dig att planera nästa helg med presens och ska. Vi gav också ord som kanske eller troligen. Det viktigaste, gör korta, klara meningar, ställ v-frågor, reagera aktivt och var inte rädd för fel. Mycket bra sammanfattat, tack. Det var verkligen det viktigaste. Varsågod, det var kul att se allt samlat igen. Tycker jag också. Då är det dags för avsked.
Ja, tyvärr. Men jag är glad, för vi gav mycket input. Verkligen. Kära lyssnare, tack för att ni hängt med ända hit. Det var fint att ha er med i tankarna. Vi hoppas ni kunde prata, skratta och lära något nytt. Om ni gillade avsnittet, öva redan idag era 3 helgmeningar eller fråga en vän om hans planer. Då sitter allt. Och om ni fastnar, lyssna gärna igen. Repetition hjälper alltid. Helt sant. Jag gillade också dina personliga historier, Lina. Tack Erik, din cykeltursidé motiverar mig mycket. Kanske cyklar jag förbi om du är på badet. Det vore kul. Vi håller kontakten. Absolut. Då säger vi båda hej då, eller hur? Ja. Hej då allihop, tack för att ni lyssnade. Håll motivationen och ha en härlig helg när den än börjar. Jag instämmer. Ta hand om er. Var nyfikna och kom gärna tillbaka till nästa avsnitt. Vi hörs.